Är Sverige för teknikoptimistiskt? Räcker det med 00-tal nu? Och så undrar vi Vilket barn som gör bäst reklam för den ädla konsten i att vara förälder? Det här är Mammons rike. The kingdom of Mammon Economics Pop culture, finance Mammons rika. Ny vecka, nytt avsnitt, nya ämnen i programmet som andas personlighet på en nivå av visningsstädad bostadsrätt. Med mig har jag en eminent panel som idag har ett färgstarkt inslag i form av Dominika Peczynski. Välkommen! Tack så mycket. Det att vara här? Underbart. Underbart. Jag tycker inte att det är så farligt, visningsstädat. Tycker det tycker jag är fint. Gulligt sagt. Ja. Eh, välkommen tillbaka, Agri Ismail och Åsa tillbaka. Det råder kris i befolkningsfrågan. Aldrig någonsin har det fötts så få barn i Sverige, Åtminstone mätt per capita. Jag kanske inledde det hela något sarkastiskt med att och, och, och kalla det här för kris. Var... Det kris. Råder det kris ja, det, i befolkningsfrågan? Absolut. Varför? Uh, därför att vi behöver fler människor än vi har tillgång till. Min dotter har flyttat till Seoul nu och pluggar där. Mm. Och där är den här siffran, som då ska vara 2,2 per kvinna för att det ska bli mindre eller mer människor, där är den på 0,75 barn per kvinna. och De har fullständig panik hur de ska få koreanerna att sluta vara så extremt intresserade av sitt utseende och eh, digitala digitala – whatever. Det är det som drar... Intresset från... Och Korea är ju extremt och har också lägst nativitet per kvinna. Jag, jag hörde att det säljs fler barnvagnar för hundar mm. än barnvagnar för barn i, i Sydkorea. Mm. Men handlar det bara om att de är intresserade av sitt utseende? Handlar det inte om att de kommer ut på arbetsmarknaden för första gången nu? inte och vill ta för sig och tjäna frihet. Och ja, regna pengar. Men de, de ja, Man vill inte ha dubbelarbete. De, de är på något sätt en extrem av vad vi är. Så jag att Det är intressant att kolla på vad som kan vara orsaken just i Sydkorea. För De ligger lägst i världen på nativiteten. Mm. Um, och då tänker jag att det är ett samhälle där folk är extremt måna om sitt yttre. Alltså extremt. Allt handlar om olika självförbättringar, krämer, eh, operationer. Hela K-beauty-branschen är ju enorm. Och man ska förbättra både sitt utseende och sin karriär. Och så, där. och så är det ett extremt digitaliserat samhälle. också och jag tror att Kombinationen att vara väldigt få, alltså intresserad av sig själv och se sig själv som ett projekt som ska förbättras och göras snyggare och smartare och framgångsrikare och digitaliseringen är det som gör att folk inte så mycket. Så Jag tror inte bara att folk har slutat få barn, jag tror att de har slutat också. antagligen. Jag försöker ändå från Korea föra tillbaka den här diskussionen till eh, Sverige. Agri. Jag vill ju prata om Kina, men visst... vi kan... Eh, men mm, ja. Ständigt dessa internationella kontexter. Ja, pandor håller på att dö ut. Det har alltid ja. funnits en sparbössa. De har ju slutat ha sex. Så, så kinesisk staten har liksom gjort porrfilm för pandor för att de ska gå igång när de sitter där i sina burar, och det, det händer inte. Det kanske är dit vi människor går. Men jag tänker också i Sverige... Det är ju, alltså, När man är som mest fertil så har man ju inte tid med barn. Alltså Man vill ju jobba, man vill skapa, göra sin karriär, man vill hitta rätt förhållande. Alltså, det, resa till resa Asien. Vad Asien. Ja, snygg! Ja, snygg. Mm. Åsa, jag tänker att eh, Kris i befolkningsfrågan det var ju en bok som skrevs av Alva och Gunnar Myrdal 1934. Mm. Är det samma läge som 1934 i Sverige? Ja, lite. För, men alltså det som gjorde att den Boken blev så stor var ju för att den, den kom med förslag på massa reformer ja. så, eh, som skulle förbättra liksom, möjligheten att, eh, att, föda, eller att få familjer att växa. Jag tycker att det är intressant ändå att att Sverige, där vi har barnomsorg och där vi har föräldraförsäkring... och så vidare, att Här så föder vi inte heller barn. Jag tror vi är nere på 1,47. 1,7, Nej, är det ja, ännu är ännu lägre. 1,7, heller barn. Vad beror det här på? Jag tror att det har att göra med att, att kvinnor idag gör karriär på ett annat sätt. än man gjorde förut. Och De som är ute i arbetslivet... Det är, det är betydligt mer intensivt nu än tidigare. Men, men också... Och allt som skrivs om barn är negativt. Va, det är psykisk ohälsa, de blir dumma i huvudet av att sitta vid en skärm. Det är mycket droger. Skolan funkar inte. Men, det är vid elva. Yt, de blir kriminella vid elva. Det är väldigt dyrt. Plus att världen är en ganska osäker plats. Mm. Det, det är liksom, om det... Det synd In... om barnen föräldrarna. Men är ja. det den analkande apokalypsen som påverkar oss också? Det tror jag. Mm. Alltså, det, på är, vi, är det där vi är? Ja, men, det, ja, men Tror du att apokalypsen är på väg? Jag vaknar jag, på olika många olika dagar. Jag, tror jag inte det. Men, nej, jag förstår. Nej. Nej, men alltså att jag, jag kan väl tycka att det finns en apokalyptisk stämning. Det, Så det, ser inte, det ser inte ljust ut mänskligheten. Det har funnits en ap apokalyptisk stämning globalt i världen ungefär när pandemin kom. Mm. Men de här trenderna med att folk födde mindre barn det började lång tidigare. Äh, innan det blev som sagt, mm. Mm. världens sagt världens Hemma på det mesta. Men om man, Jag man... tror att nu när Oasis gör comeback, då kommer det födas det fostrar Oasis till ökad sexualitet. Ja. Ja. Oasis, Vasilijskyrkan... Man kanske kommer tillbaka från en och är gravid själv. Nåt som däremot är belagt är att det finns en korrelation mellan ekonomisk konjunktur och nativitet. Alltså Goda tider, fler barn. Dåliga tider, krig, naturkatastrofer, färre barn. Är det inte bara att vi får lite skjuts i ekonomin med sänkt ränta och, och bättre börskurser, så kommer det födas fler barn? Åsa? Nej, jag tror att den här nya generationen har en, en idé om vad livet går ut på. som är lite annorlunda. Jag tror att det är en, en kulturförändring. faktiskt. Att Individualismen är så stark nu så att man liksom vill stå ensam. Om det är rätt eller fel det är, jag ska jag inte bedöma. det, att få barn. få vi, vi har också tappat lite en framtidsvision. också. Det är inte bara ekonomi. Alltså, även om det går bra, okay, men Hur länge går det bra? Vad är framtiden? Hur ser den ut? Om man inte kan inbilla sig den så vill man inte ha ett barn. Det finns inget gemensamt projekt. Nej, Jag håller med. Jag håller med, Men det är också lite cyniskt på något sätt att vi måste föda barn för att det handlar om oss. Mm. Och inte att, vill ha dem. Att, att se att vi förda sjuksköterskor, det är, mm. det är ganska synligt. Det kan ju bara invandra, ja. alltså, låter fler invandrare komma in. Ja, ja men alltså, jag tror också att världen klarar inte av hur många barn som helst. Jag tror att vi i framtiden kommer få en annan syn på döden. Jag tror inte vi kommer att säga så här: att Ett långt liv betyder ett lyckligt liv. Jag tror att vi själva kommer att bestämma när vi ska dö på ett mm. sätt som vi inte är villiga att alla. göra idag. Ah, men jag tror Jag tror det. Jag tror att man kommer att välja själv när man vill avsluta. Och det tror jag kommer att vara ett, ett svar. Men ålder, åldrandet sägs ju att det förmodligen inom loppet av 50 år kommer att vara ett koncept som är alltså helt... Att åldrandet, det sägs cellernas liksom åldrande och människans åldrande... Åldrandeprocesserna kommer man kunna hindra. för människor. Och men då kommer inte folk att dö längre? Nej. Jag, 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 jag säger inte att man, man kommer att kunna avskaffa döden, man kommer att kunna avskaffa för... Åldrande. Nej, det, det är ganska, Alltså Man har rätt ja. bra koll på de processerna nu och vad man alltså, egentligen ska göra för att he, försena eller helt stoppa ångrandet. Krokodiler? De, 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 de lever ju typ 200 år, och det är tänderna som faller ut. Så de kan inte äta längre. Så man, Men de får ät, inga nya tänder? Nej, och det finns ju ingen sjukvård. som är Åldrande och, och dödshjälp... Ja. <laughs> Spännande ämnen som vi säkert får anledning att återkomma till. hit i mammons rike Men, något som man ofta framhåller när vi pratar jämställdhet, till exempel i näringslivet, det är ju behovet av förebilder. Tror ni inte att det skulle kunna bli en höjd nativitet i Sverige med en riktigt fin förebild? Det tror jag och jag tänker att jag vill höra vilka förebilder finns här? Eh, har ni några barn i, i ert förflutna som liksom har fungerat som reklam för föräldraskap och barnafödande som, som har spelat en avgörande betydelse? för Fem-sexåringar som sitter på restaurang och kan bete sig. Då blir man lite sugen. Ändå. Man bara, där ser nice ut. De är rena och de kan äta. och Inget skrik. och så. Så jag, alltså jag, min idé om barnuppfostran är att barnen ska kunna vara så trevliga så att andra vuxna vill umgås med dem. De ska lära sig vara nyfikna på andra och sådär. Men jag kommersiera. Ja, du... känd, kända personer... Alltså Kim Kardashian borde ju vara en förebild som, som har väldigt många barn och som är väldigt rik. och fort, alltså Det har inte påverkat hennes figur eller någonting, eller hennes inkomster. Men tydligen så funkar hon kan sälja det. Mesta, men hon verkar inte kunna sälja moderskapet. Som trend. Jag menar, väldigt många influencers och stjärnor och så där satsar på att ha mycket, många content mm. um, Men det verkar inte funka i alla fall. Så, men influencer-kids, det funkar inte riktigt. Det verkar men, men, har, har du haft något barn i, i, som i, längre tillbaka i livet som du har känt... Men... Som har fått mig att skaffa barn? Ja. Nej. jag gillade inte när jag inte barn när själv fick barn. Okay. Ja, så det, det, det kan man väl säga också. Folk ska inte räkna med att de gillar barn. Innan de själva får Nej, barn. Jag är, ja. du är ganska ointresserad av barn. faktiskt. Men jag gillar jag barn som fan jag. nu. Jag gillar jag gillar mina gillar. Mina. Nu skulle jag kunna jobba på dagis, så mycket mm. jag gillar Nej, det. men jag, jag älskar barn. Men innan jag själv fick så var det... Nej. Vi får se om det finns några dagis kvar, eller förskolor, som vi kallar dem, i för framtiden. Får jag säga en rolig sak? bara? Öh, ja, om kort. Ja, nej, men får jag bara säga en sak? <laughs> Det är en jätterolig sak. Ja. Emmanuel Macron höll ett tal till fransmännen nyligen och skällde ut dem för att de inte skaffar barn. – Look, de, talking. Ja, look talking, tyckte alla. Han har ja, ja, ju själv inga barn. Ja, rika. 00-talet är tillbaka. 18 år efter debutalbumet då är Paris Hilton tillbaka med ett nytt Album. Hennes album Stars are blind det var, ju som kidsen säger, en riktig banger. Är ni taggade för Paris comeback? Äh, skivan hette bara Paris. Singeln hette Stars are blind. Stars are blind är ju en, en banger, äh, och har fått bli det. Men det var ju inte det då, så jag blev ju mobbad för att jag sa att det här var en bra. låt. Mm. Äh, och Lite så är det med den nya skivan också. man läser kritiken och det. Folk är ju inte nådiga. Är ni Men, jag är peppad. Du är peppad. Mm. Alltså, tack för att du svarade så äh, bra på frågan. Är du taggad? Nej, dålig, dålig skiva. Jag har lyssnat. Jag är helt ointresserad av Paris jag, fatt, jag fattar inte detta att man ska beundra någon som man skulle göra när hon kom för att hon var rik Jag hade en hund. i en väska. Mm. Det känns som att beundra L'enjeim, äh, Rim eller Lebelle Pop Ja, här, uh, rika människor som är på väg att försvinna ut. Liksom, plötsligt bara... Vill man... Rika jag... människor som tror att de kan sjunga. Är det nåt? Uh, alltså, jag, jag, jag syftar på mitt band. Uh, jag, är inte rika och, jag syftar enbart det, det på så, det är plattens, vi, vi, vi är inte rika och vi tror inte att vi kan sjunga. Vi vi vet att vi inte kan mm. så att... Nej, Paris Hilton är ungefär av likadana. Samma skäl som Åsa väcker inte något jättestort intresse hos mig. Däremot att Oasis ska göra comeback mm. är också lite 00-tal. Det har jag varit så upphetsad över. Så att jag har knappt sovit sen jag fick reda på detta. Mm. För att Jag måste försöka tänka ut sätt att skaffa biljetter. Mm. Så det, det tycker jag är upphetsande så att 00-talet. är också. Ja, i viss mån. Mm. Eh, inte bara Oasis och Paris Hilton, utan även modet. Vi pratar T-shirts med tryck, eh, baggy jeans, eh, crop tops och trucker caps. E är det ett mode som du har längtat eh, på? Agri? Nej, men Modet längtar jag faktiskt tillbaka till, ja, inte så. just den delen. av Det ja, men typ det som nu kallas för indie sleaze. Mm -hmm. Tidigt 00-tal, indie, eh, det Dior Oum gjorde på den tiden. Och så vidare. Fan, vad styck det var ändå. Vad, vad, är, vad finns det för annat från 00-talet som, som man längtar tillbaka till? Jag hatar 00-talet. Det är det värsta som har hänt. Varför? Ja, men först kommer 9-11. Några år senare kommer finanskrisen och så kommer smartphonen 2008. Alltså, det, är, det är bara skit, hela det decenniet. Och sen har det gått ut för Det finns ingenting att dyrka i detta. Absolut ingenting. Nothing. Oj, oj, oj. Mm, nej, men, men tyvärr så har ju Åsa är rätt i det. Alltså, 9-11 förändrade ju liksom allt för alla. Och det är ingenting som har... Det var ju finanskrisen, det var precis som du säger. Det var liksom det ena skikt med det andra. Dotcom-bubblor och... Ja, ja men eh, om vi ändå lyfter har det kommit en del eh, bra kultur under... Någon... Harry Potter kan jag länka tillbaka till när den liksom slog igenom. Mm. Eminem, fantastiskt jag Eminem. Ja, jag också. Mm, mm. Men eh, resten... Agris eh, specialintresse, <laughs> <och> då? <mod> <laughs> är ni längtar tillbaka till från 00-talet? Jag, jag har aldrig hållit på med mode. Jag sätter på mig någon klänning och kör lite så Det funkar alltid. Ja. Så så man inte tänka på mode så mycket. Men kan ni förstå den här, de yngre generationernas exotiserande av 00-talet? 90-talet var ju mycket roligare än 00-talet. Det hände fantastiska saker. Det var en underbar tid att vara ung. I, liksom. Men 00-talet... Ja, nej. Det, men är folk så jätteintresserade av 00-talet? Eh, våra det, vet, är det, är det här här. efterforskningar på Mammon-redaktionen mm. eh, vill göra gällande att så är fallet. Mm. Men det är ju alltid cykliskt. Alltså det är, det är ju 20 år senare. Alltså, det, alltså det, det är alltid så. Det, var, det fanns ju en 60 liksom, grej på 80-talet det fanns en 80-talsgrej på 00-talet. Ungarna är intresserade av sina föräldrars ja, uh, unga, misstag. Slutligen, då, i dessa Taylor Swift-tider tror ni att Paris Hilton är den som kommer att rädda poppen? <går> Nej, Nej. Nej men det tror jag tycker att det ja, är så är hon, hon gör väl det redan? Jag älskar men hon gör det. Hon orsakar ju mini-inflationer i länders ekonomier. Ja. Eh, och Rädda poppen. Hon, hon håller väl på med det as we speak, genom att vara så stor som hon är. Ja. Nej men det är ju det, för att, alltså, det är inte bara Taylor Swift som gör poppen redan bra. Det är, det är Olivia Rodrigo, det är Charlie XCX, alltså, det, det har varit ett väldigt bra popår. Så att Paris Hilton säger att hon ska rädda poppen blir lite iffy, men... Om man lyssnar på skivan, hon har ju jobbat som DJ i typ tio år eller vad det nu är, innan Sia kom till Paris Hilton och bara att du borde släppa en ny skiva, kolla, publiken älskar dig, de tycker att Stars Are Blind är bra nu. Så har hon ju liksom fört in lite av dj-världen i skivan. Så jag tror, hon räddar inte poppen men jag tror att liksom dans, alltså glad dansmusik tror jag ändå att Paris kan vara en del av att få tillbaka. Keep watching the kingdom of mammon. Grattis, alla Paris Hilton-fans. Och grattis, alla Northvolt-anställda för ni får lön i september. Hör och häpna! Det är lite elakt skämt, men eh, det här har blivit en nyhet att de anställda på Northvolt faktiskt får eh, lön. Eh, kanske man ska säga då också att eh, spar, den där lönen, den kan behövas kanske i oktober eller november också. Eh, det är svårt att undgå, men batteritillverkaren Northvolt utanför Skellefteå befinner sig i allvarlig kris. Pengarna i bolaget de är i princip slut och så på randen till konkurs. I veckan så fick man då en räddningsboj kastad till sig i form av Volkswagen storägaren, som säger att man vill hitta en lösning. Hur har det här gått så snett? – Åsa Lindeborg? vad tror du? <laughs> Ingen kan ju förklara det. Nej, nej. Nej. Det är en gåta. Ingen kan förklara. Jag känner sorg. Framförallt för Norrland, den här bortglömda, luggslitna delen av Sverige som liksom äntligen skulle bli ett Klondike. Och så kommer den här pyspunken. En tragedi. Mm. Ja, allt går så långsamt i början, förutom precis slutet, så går det väldigt fort. Innan fallet. Mm. Just det. Mm. Agri, vissa har då gjort gällande, att Magnus Henriksson till exempel, professor i, i nationalekonomi att um, den här fabriken borde inte ha byggts i Sverige den borde inte ha byggts i Skellefteå. Är det här tecken på någon slags teknikoptimism som finns i Sverige? Ja, men det är vi. är, vi. Mm. Vi, vi är det, det finns ju ingenting någon kan göra som inte vi kan göra. Det finns ju en konspirationsteori. jag vet inte hur gällande den är, men, men Idén för någon månad sen så sa de ju att Must i sin årsrapport har sagt att det finns en stor risk att Northvolt har gjort sig för beroende av kinesisk teknik mm. och att det kan finnas liksom utrymme för påverkan. och Och så vidare. Och, eh, bara för några dagar sen kom ju, eh, hemsidan Allt om elbilar eh, ut med att de här maskinerna som de har köpt från Wuxi Labs eller vad de hette i Kina kan bara fungera om deras eh, anställda är på plats och att Kina har liksom saboterat för Northvolt och liksom inte gjort det så att de inte kan bygga batterierna så som de ska kunna göra. Och Huruvida det är en konspirationsteori eller inte får vi veta för rimligt väldigt för snart. Men den bakomliggande teknologin... En liksom grundkänsla är varför köpte ni inte andra maskiner. Det finns inga andra maskiner. Mm. Hela den här industrin är i Kina. Om de ska göra det de säger att de vill göra och ha en bas i Europa, i Sverige så måste de förlita sig på annan teknologi än vår egen, för vi har den inte. Och därav och och det, är den, det är den globaliserade världen som alla var så sugna på. Ja, och, och ja. hela syftet med Northvolt är ju att göra Europas bilindustrin eh, oberoende mm. av mm. Kina, och sänka mm. utsläppen. Utländsk Och Det kanske inte går. Det kanske, det kanske är för optimistiskt. Men det är väl Sverige som teknikoptimistiskt land... Det tycker jag är en av de absolut finaste sakerna med vår nationella identitet. Är att vi är så teknikoptimistiska. Så någon vurpa på vägen ska ju inte påverka hela själen. Hela. Jag håller med dig. där. Men alltså, det är ju en, en backlash för hela den här gröna omställningen. I alltså, dag kom det siffror som visar att att 18 procent har elbilsmarknaden sjunkit med. Det gick. som alltså, den... ja. ett löjets skimmer. Man fnissar lite. Så var Det inte bättre än så här? Man ska väl också påpeka att det är inte ett svenskt fenomen Nej. att en stor batterifabrik har allvarliga problem. Det här är ju ett glo globalt fenomen. Fabrikerna i, i Tyskland som ska leverera har också jättestora problem. Och Till syvende och sista handlar det väldigt mycket om en, som du säger... Svag efterfrågan på eldrivna bilar. Det är för dyrt. Tjeckien har, köpt har köpt modul, beställt modulkärnkraftverk idag, mm -hmm. som första land. Höja jag. Jag Tjeckien! Eh, kärnkraftsfrågan, en helt mm. potatis. Eh, ni... Det är väl ändå el oh. vi pratar om? Det är el Jaha. vi pratar om, men eh, grön eller inte. Borde svenska staten gå in och ta över Northvolt? Vad säger Rosa? Nej, jag tycker inte tyska staten ska ge Volkswagen pengar för att eh, liksom lösa det. här heller. Men... Ja men Vi har plöjt ner så mycket pengar i det här. Eh, det är både Golden Sachs och eh, eh, Volkswagen Erika. Alltså, nej. De kan ja, jag till. jag tyckte, för, var konstigt. Jag måste stoppa dig. Jag trodde att du var liksom lite vänsterorienterad. för Det är ju inte jag. Men jag tycker staten ska köpa allt. Det kan jag också tycka, i princip. Allting är en mm, ja, fråga. <laughs> men inte hela näringslivet. Men elförsörjning, absolut. <laughs> ja, Ta inte in med det. Jag har så mycket bråk. Jag skola med allting. Jag är mycket liksom för, för förstatligande av olika verksamheter. Min man och jag, han är jättearg på mig för att jag tycker så. Jag är som en gammal stalinist när vi drar så jag blir lite förvånad. Av men jag vill ju också ha mer stater. Mm. Ja. Framförallt allt av infrastruktursaker. Men ja, just, just Voldemort, eller Norfolk vill jag inte. Mammons kommunistiska rike. Det är fint, mm. det här. Uh, Agri, du, du är ändå vårt röda hopp. här. Ska inte svenska staten gå in och ta över ägandet? Alltså, nej, men ja, det, har, det beror och, på. Och, beror på. Alltså, de, må, de måste göra en, en... De måste gå in och kolla läget. Uh -huh. och går det att rädda? Jag vet äta. inte. Liksom. Men, men kan de räddas? Varför inte? Du är inte principiellt emot det? Alltså principiellt är jag för det. Men jag tror att det är för mycket som är fel för att ens pumpa in pengar från staten. skulle kunna rädda Det Det är det jag menar. ja. Och det vet det, man inte. Nej. Man måste, någon Djupare, måste kolla då. runt lite. Okej, men en, eh, en prognos, då. Kommer Northvolt överleva detta? Alltså, kan man betta? Ja, betta? Hur mycket sätter ni? Eh, fem hunkar här. En fem hunka Ja, Jag säger ja, på, ja. på ett års sikt. Okej. Okay. Uh, jag är programledare. Ja, men du måste betta också. Uh, ja, men jag tror också att de kommer överleva. Det är för mycket pengar. för att mm. bara låta det gå. In. Ja, det går att Agri, företagslivsfrastruktion inom sex månader. Jag ser inte heller, heller emot... Uh, att de inte överlever. Aha. Det har de inte på, över. ett på ett år? Ett år. Ja. Ja. Du bettar emot, alltså. Mm. – Åsa? Nej, jag tror inte de överlever. Och det säger jag med, med, med ungt hjärta. Mm sälj! Bing, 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 bing! bing, bing, bing. Vi har kommit fram till det avsnitt där vi lägger köp och säljordrar. I rik. Och som den goda, väluppfostrade värd jag trots allt är så tänker jag överlåta erbjudandet först till Dominika Persinski. Blir det köp eller sälj för dig den här första veckan? Alltså... I, köpa Oasis-biljetter för ja. exakt hur mycket pengar som helst. Alltså jag får ingen ro förrän jag har en Oasis-biljett. Eller helst två i handen. Vill du se dem på något speciellt ja, ställe? Manchester helst. Okay. För det Agri, hemma, hemma. Okay. köp eller sälj den här veckan? Jag köper tv-serien Industry. Som går på det som nu kallas Max av någon anledning, tidigare HBO. Som är en serie om finansindustrin. Som, alltså den, är okay. den har varit okej okay i två säsonger, men nu tredje säsongen som just handlar om att folk har överinvesterat i grön teknologi. Mm. och Det håller inte, och allt håller på att kollapsa. Fan, vad det är bra nu! Okay. Så den kan jag kolla på. jag Köp The Industry på HBO Max. Mm. – Åsa, köper eller sälj? Jag säljer att två två Arena ska byta namn till Tre Arena, kanske. Okay. Jag är irriterad på att arenor över hela världen byter namn för att de får nya ägare. De har missuppfattat Det här. Det är fotbollssupportrarna som äger en stadion. I... Och, och, och fotbollskulturen är inte till sal. Sponsrade arenor, alltså? Otroligt. Problemet med Tele2 är väl att det finns eh, två supportergrupper som äger samma arena. Just Därför borde det kunna heta något vettigt. Ja. Men Varför skulle nån köpa ja, en arena ja, om de inte får döpa den efter sitt eget företagsnamn? Ja, ja, det är så fult. Och Att ett stadion byter namn hela tiden det är, det är frästa på tålamodet. I Dubai är um, tunnelbanestationerna sponsrade. Så om du ja. åker dit om tre år så har de olika namn. De byter... Så vet du inte var du ska gå av. Alltså, Några av gå av. De byter hela tiden? Den, några... tre års. Ja. ja. Några av de vackraste supporterlåtarna handlar ju om att man går till arenan som har ett namn. Man kan inte byta ut det. Där. Jag tycker att Allt kan äta Oasis-Arenan. Man behöver inte särskilja dem. Oasis-Arenan small now. Det köps och det säljs här i Mammons rike. Något som jag alltid köper det är mammonpanelens panelens åsikter. Vi är tillbaka om en vecka. Se oss då. Tack för idag. This is the end, and we will be back. The kingdom the armor of Mammon.